Tjena hörni, välkomna tillbaks till en ny video. Idag blir det en vardagsvlogg med lite inspiration av nyheter, lite samarbeten och lite roliga saker. Så jag hoppas ni kommer gilla det. Och nu är jag hos Karlssons Grafiska här i Dädesjö, där jag faktiskt gick i skolan och dagis och hela köret. Men ni får hänga med på dagen och så kommer ni få se lite dekaler och sånt som jag har fått av Wide Open Graphics också. Så vi kör! Tjena! Nej! Vlogg is on! Jag misstänkte det. Nu jävlar ska det hända grejer! Fan, livet leker! Ja. Jag tänkte ju inte bara till helgen när jag håller inte hemma. Det är därför jag är typ sjuk. Ja, det är gott. Så i lördags körde med Filip Bengtsson då. Jaha. Jag skulle gjort en vlogg igår, men sen så blev jag sjuk så... Fick du spara ihop det? Ja, sket sig totalt så... Spara vloggen till idag istället, så får du vara med lite. Ja, det är snällt. Ja, det blir kul. Ja. Ska vi sätta oss ner och skissa eller? Ja, gemensamt. Perfekt. Njut av en Nocco samtidigt. Gå in i sömmarna ju. Ja, men precis. Den behöver vi inte röra. Nej, den kommer inte bli, men det gick liksom inte att få det ändå. Men så är det ju. Här och sen kör man de andra här nere och sen likadant finns det någon där bak liksom. Men för man ska ju tänka det att man, ja, kommer det folk ska man ju kunna tacka ja. Ja, för fan. Ja, hörni. Nu har vi rullat in till Växjö och Cornelia ska på ett möte och jag ska bara gå runt och titta lite. Men vad tyckte ni? Här kommer upp lite bilder på ungefär hur både bussen och tröjorna och så kommer se ut. Och så kommer jag även kanske börja sälja lite tröjor och lite merch och så. Det tycker jag också ni kan säga i kommentarerna om vad ni tycker om att jag ska sälja merch, lite olika grejer. Och sen så skulle jag gärna vilja ha er support på, eller er hjälp att hitta någon som håller på med... med det här cartoon. Jag kan lägga en bild här också. Men för jag skulle jättegärna vilja göra lite sådana här cartoonbilder på mig. Och sen göra lite merch på det och allt det där. Ni får ursäkta om jag har lite låg energi. Men som sagt, jag är förkyld och lite sjuk. Så ja, det är lite segt. Men också ifall ni vill ha hjälp med olika grejer. Och ni är från Växjötrakten, Småland. Och vill ha hjälp med tryck på tröjor, klistermärken, allt sånt där, så länkar jag Karlssons Grafiska här nere, så det är bara gå in där och titta. Men vi går vidare härifrån. Inget att filma här inne i stan, utan jag tror vi syns när jag är i garaget igen. Så ska ni få se lite nyheter där. Då är vi äntligen i garaget och som vanligt så har det blivit mörkt ute och allting. Så jag tänkte jag kunde, när vi var här, att jag kunde presentera lite av samarbetena som kommer hända till nästa år och vad de innebär och allt sånt. Så vi kan väl börja med dekaler då. Jag vet att några av er kanske har sett lite sneak peeks på dem och så, men här kommer de i alla fall. Och det är ju som vanligt Wide Open Graphics som hjälper mig med de här. Och han kommer vara med och supporta mig under detta året med
alla möjliga grejer. Bland annat dekaler, sadelöverdrag och lite sådana saker. Så vi tar och börjar med Wide Open Graphics. Här har vi. Bam! Så tanken bakom det här... tanken bakom det här kittet är så här att jag ska ha grå plast. Från början så tänkte jag så här, jag ska nog ha det. Det ska vara som Yamaha, det ska vara liksom allting, ja. Allting ska liksom vara lite vanligt blått och så. Sen var det faktiskt en sak som fick mig lite att ändra mig. Det var att när vi var på Ripa och det var en som tog kort. Som det var så mörkt ute så det blev lite fel ljus och allting. Så fick han redigera om det så blev det så jävla cool effekt. Så det blev den här blåa på plasten. Så då tänkte jag att, ja men fan vad coolt, det kan jag nog faktiskt ta och göra någonting av. Och sen så gick jag in där jag beställde plasten. Såg att det fanns grå plast till Yamaha. Då tänkte jag direkt att det ska jag ha. Så det kommer bli grå plast till det här. Så det fejdas ut snyggt. Och mitt egna lilla stuk på det så att det inte ser ut som någon annan liksom. Jag tror inte det är så många andra som har sånt här kit. Ändå rätt så plain och enkelt. Inte någon massa pluttrigt utan väldigt enkelt kit så. Han har även här. Så har han även gjort till mitt stöd. Som jag också har köpt ett nytt vikbart stöd. Så ja, jag tror det blir jävligt coolt. Och sen har han lite skickat lite såna här. Så det kan vi nog göra, göra lite fler sådana här kanske. Är ni sugna på sådana så kan ni ju kommentera. Fokus. Ja. Så ifall ni vill ha sådana här så kan jag nog be han göra lite fler. Ja, här har ni ju till tanken och det där. Med detta då. Det här. Så kan vi gå över till andra sponsorn. Och det är ju Brap Stockholm. Det är ju de absolut bästa handskarna i, ja, på marknaden. Han tar ju in Fist Handwear här i Sverige och ja, det är helt sjukt. Han har mycket andra också med varumärken, så fall ni vill köpa handskar eller ja, han har glasögon och sådana saker med, så kan ni gå in där och kolla lite. Men för min del så är det främst handskarna som är, och han har merch också som är jävligt snyggt. Så det var två sponsorer som jag jobbar jävligt tight med. Vi går vidare lite då. Det är då AGM Shop. Av en helt random liksom. Ja men det var bara det bara blev så. Var lite snack om lite andra grejer först. Men så fick jag inga riktiga svar ifrån de andra, så ja, AGM Shop var på direkt och bara, ja, men vi vill hjälpa dig och få ut vårt varumärke i Sverige, och det känner jag att jag kan hjälpa dem riktigt bra med. Så på den vägen är det, och de kommer hjälpa mig med allt som har med hojen att göra och mina utrustningar. Så allt som har med mig och min motorcykel att göra tar jag ifrån AGM Shop. I och med AGM Shop och den utrustningen som jag snackar om, så har vi den här sponsorn. Boom! Det är via AGM Shop. Så det är liksom inte rakt ifrån Alpine Star. Men med support ifrån Alpine Star så kommer jag köra fullt med deras kit. Alltså hjälm, kläder och stövlar. Så otroligt tacksam för det. Ska bli riktigt sjukt att köra. Och det är också så här matchande med det här kitet. Kanske inte det blåa men det gråa liksom. Jag tror ni kommer tycka det är riktigt snyggt. Vi går väl vidare i alla fall och tar då Funnel Web Filters. Det är de här luftfiltrarna. Funnel Web Filter. De har ju alltså dubbelt så mycket upptagningsförmåga som ett vanligt filter, och ja, jag behöver inte säga så mycket mer. De är bara helt jävla otroliga.
Så jag har kört med dem ganska mycket innan. Kört med dem hela tiden förutom förra året. Och det är det bästa som finns på marknaden. Så han hjälper mig med filter och sådana här saker. Och ja, otroligt tacksam för det. Så, vidare till nästa. Och då går vi till Karlssons Grafiska. Det var där vi var innan, han som gör bussen och allting. Så otroligt tacksam för det med. Kommer att bli så coolt matchande med mitt dekalkit och hela köret, så kan jag inte vara mer nöjd. Vi tar ett steg till. Till A-motor. A-motor kommer hjälpa mig med såna här grejer. Tvättmedel, Shine, you name it. Funkar sjukt bra. Och de säljer inte vatten, de säljer riktigt tvättmedel som inte är utspätt, utan man får spä ut det själv. Riktigt bra priser och allting, funkar kanon på både motorcyklar, cyklar, stövlarna, allt funkar skitbra. Så de kommer hjälpa mig med lite tvättmedel och sådana saker, och jag är skittaggad på det samarbetet också. Vi går vidare till nästa igen då, och detta är ju en jädrigt viktig sponsor. Det är ingen sponsor, det är ingen sponsor. Det är ett samarbete. Jag jobbar ju för dem, och det är ju givetvis MX Fys. Jag är ju körtränare på MX Fys samtidigt som jag kör mitt lilla egna då. Så allting jag gör är ihop med MX Fys, och ifall man vill ha mycket fysupplägg och såna här grejer, så är MX Fys det bästa alternativet du kan få. Eller det bästa alternativet du har. Så MX Fys kommer jag fortsätta med till 2020 och kommer bli skitkul. Vi får se vilka förare det blir som jag ska ta hand om, men har några på G, så ni får stay tuned på det. Så nej, men det var väl ungefär alla samarbeten jag har nu då. Jag har några utanför, alltså utanför crossen, som bara har med min personliga träning att göra. Och jag kan dra upp dem i en annan video om ni vill. Så fort jag har fått dekaler och allt, eller plast och allt, så kommer jag smacka på det här. Och så kommer det komma mycket fler nyheter framöver. Men det var nog allt för denna, tror jag. För denna videon. Det får bli lite sån enformig video liksom. Jag får berätta lite om det här och... Ja, jag tror det duger så. Hojen står där skitig fortfarande sen jag körde med Philly Bang och dem. Skulle blivit en vlogg dagen efter, men som ni hör så blev jag sjuk, så det sket sig. Så ja, det är ju som det här. Men i alla fall, nu på slutet så kommer det alla... kommer jag radda upp alla de här loggarna efter varandra. Nere i beskrivningen så kommer det finnas länkar till alla de här. Och det kommer komma lite med AGM Shop, så kommer det även komma lite rabattkoder och så till er. Jag kommer även få lite rabattkoder med Brab Stockholm. Och så får vi se vad som händer helt enkelt. För er som undrar, ifall det kanske ni tycker att det fattas någonting här. Så är det så att Nocco har jag kepsar, jag får grejer utav dem som jag använder och dricka och allting. Men jag har det inte på hojen eller så, utan det kommer bara vara personligt på mig. Så där får ni svaret på det. Jag är fortfarande i samarbete med Nocco i alla fall. Så det är sjukt kul. Bam! Ja, jag tycker vi avrundar där. Det får räcka för idag. Ni får nöja er. Det kommer fler gånger, jag lovar. Ska försöka få ihop lite nya idéer på filmningar och sånt, så att ni får fram lite mer videos. Har varit lite lugnt nu, och det är det när det är så jävla kass väder, men det kommer rätta till sig, och jag kommer bara ändra lite content, så det kommer bli lite nya grejer. Men i alla fall hörni, ni får ha det riktigt bra, så syns vi i nästa video. Glöm inte att gilla, prenumerera, kommentera om vad ni tyckte om det här och allt det jag har sagt innan. Och ifall ni vill ha mer sådana och lite sånt, och ifall jag ska börja sälja merch, bla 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 bla. Ja,
Men ni får det så bra. Och bomba gilla-knappen tycker jag. Så syns vi i nästa video. Som jag har sagt 8000 gånger nu. Skitsamma. Ha det gött hörni. Peace!